Nu, sāku filmēt. Jag måste säga, det har blivit mycket värre. Kas? Jag tror att de har satt igång de där husen, de nya husen. De har ju mast där uppe nu. Det var 55 hela tiden för här. Det är jättestor skillnad faktiskt om man kommer till fönstret. Här i hörnet är det bättre, men ändå, det är inte samma lugna läge längre. Men vänta.